Tjena, observen här. Nu ska vi köra One Armed Cook. Nej, ja, sorry, observer. Petter, vad är du på med? Ja, nej, tjena. Vi ska köra One Armed Cook. Det är jag, Lasse, Mange och Petter Nini. Yay. Jag är en åsna. Nu kör vi. Okay. Nu ska vi laga mat. Två nuggets, fyra nuggets och bomber. Jag sätter på lite bröd i ugnen. Jag kommer absolut hålla koll på det. Bara gå och laga mat, okej? Okay? Skit i vad det är för mat. Vad gott det ser ut. Klara. Hitta bröden. Oj, någon hade lagt in dem. Det var jag som la i dem. Ut medan det börjar brinna. Men jag ska lägga in ett fryst bröd. Jag la några på golvet så länge. Vad händer med kniven? Här är kniven. Tack. Lasse, det är ju vinkning. Jag slår med en bricka i huvudet. Vart kastar du iväg mina chicken nuggets? Jag la dem på golvet. Nu flingade de iväg. De ligger ju här. Vad är det jag brinner i nu? Gott bröd. Här, Mange. Ja. Ska jag beställa kyckling eller? Oj. Det är okej att jag står på bordet och fixar. Kan någon komma och hämta beställning med mig? Oj. Jag gjorde en jättebra beställning, Lasse. Lasse, hjälp mig att bära. Vi har lite grejer att hämta. Jag ska laga mat. Mange, då får du hjälpa mig att bära. Jag beställde typ 10 kartonger och massa random skit. Ja, men vad bra att spendera då, Mange. Japp, jag spenderar 75 spänn. Fyra pisnuggets, varsågod. Detta är det. Spännet är inte konstigt att vi trycker ner hela nåden här. Och bara fånga! Lasse, här. Alltså, vad är det där? Jag beställde typ 7 olika kartonger med nuggets. Ja, jag har beställt pommes frites också. Det kommer en råtta. Ta råttan och kycklängden på spisen. Men ni kastar ju saker på mark. Jag kanske var skyldig till att kasta en massa kartonger på mark. Men var ska jag annars lägga dem? Hur många kunder har ni serverat, va? Ingen. Vem är det som gör all mat då, huh? Kom här, du får lite... Här, smaka. Får jag smaka? Vad gott glätter det är. Laga mat nu, kocken. Nej, jag ska. Oban, du är väldigt fel. Du är väldigt het, Oban. Ja, men tacka nu. Du också. Du måste kylas ner. Aj! Hallå. Kan någon faktiskt fixa beställningarna? Jag försöker. Oh, vänta, det här var frajs. Fast jag vill inte göra det. Du vill ha 4 pisnuggets. Hur många pommes vill jag ha? Skulle vi försöka köra på riktigt? Eller ska vi gänta runt? Men Plutonini kastar ju allting på marken, så... En max poäng. Ja, men Plutonini kastar allt på marken. Jag la bara att ta kartonger på marken. Ja, och det är ju det som är problemet. Jag behöver ju pommes. Ja, fast här borta ligger ju massor de här med nuggets. Alltså här. Ja, men jag behöver kolla recept också. De här är fried, jag lägger dem här på. Alltså, kan en göra som jag vill, eller? Någon annan får ta hand om början här. Okej, jag löser en burgare. Du, det är min bricka, ta en egen bricka. Jag ber om ursäkt, pappa. Exakt, lyssna på din far. Jag måste ha en chicken grej och lägga i min hamburgare. Här, chicken patty. Kan någon göra pommes frites åt mig? Ja, här har du pommes frites. Vart är pommes fritesen? Här är pommes fritesen. Det ligger några ofriterade, för det ligger i. Jag gör jättebra menyer, kolla. Wow. Ja, du går för din frites. Exactly what I ordered. Alltså, du är ju jättebra på det här, Petter. Ja, jag är liksom employee of the month. Liksom. Du är såhär mästerkocken som inte är... Och ja, den här ska ha 2 nuggets. Men 2 nuggets har vi. Okej, men hämta 2 nuggets till man. Jag har en nugget här. Vart tog du den andra nuggets? Jag hittade en nugget på marken, man kanske vill ha den. Det ligger en massa nuggets i fryslådan här. Ja, det bränner ju snart. Men du är kocken! Det är 2 råttor här inne. Men varför? Vad är råttorna? Det är inte alls så att vi typ lämnar mat på marken som de verkligen vill ha. Aldrig! Vem har lagt fried nuggets i frysen? Det var jag. Nej, det var inte alls jag. Nej, det var jag. Jag är oskyldig. Det känns som jag är den enda som serverar folk. Fast nej, jag har gjort en jättebra order som han sa var perfekt. Nej, men du tillade av en nugget. Ja, jag sa det. Fixa till nuggets. Han ska ha 4 nuggets. Och jag fixar en nugget. Jag har 2 nuggets. Vi behöver... Det är en massa nuggets här, jag har en massa nuggets. Laga nuggets då. Leverans! Hämta beställning! Det ligger massa här i kylen ju. Jag beställde massa nuggets. Jag har inte annan råttorna här inne, jag har fullt med ordrar.
Det är 70 råttor. Hjälp mig med råttorna hörni. Men jag måste göra mat. Kan ni inte ens ta om en enda råtta? Gud, gå bara vid kunderna. Vad ska många det? Helskutta. Jag tar det. Jag säger ju det. Nej, du kommer att brunna ju. I maten men... går vi att göra med råttorna. Vem är det som friterar råttan egentligen? Det är Lasse, han brukar göra sånt. Du skulle aldrig friterera råttan. Han gjorde så på sin gamla jobb. Jag var på golvet. Koka chicken nuggetsen. Jag fångar råttor. Men de låg på bordet. Men vänta hörni, vi borde ha lite råttor lite. Ja, det finns chicken nuggets här i. Det finns fortfarande råttor här. Jag vet, det är 70 stycken. Men visst kan det ligga kartonger med mat på. Varför ligger det typ 4 råttor i fryer? Det är Lasse jag har lagt dem där. Flickera råttor nu. Så, råttan är stendör. Nu kommer en till råtta inne. Han ska flickera. Vem är det som... Det brinner, Lasse. Alltså, 4 nuggets. Ni förstör mitt kök. Jag tog en brinnande råtta och slängde den. Nu har jag gjort väldigt många order här. Här på Obbans restaurang AB, då tänker vi inte på snygghetsfaktorn. Då är det bara smaken som räknas. Smaken är äcklig också. Smaken är råtta. För att chicken nuggets är egentligen bara råttor. Oh. Det var bra. Oj, wow. Skär. Alltså, jag känner att det där var ju extremt bra. Jag tyckte vi var fett bra. Jag vi måste läsa reviews. Can't wait to eat this. Exactly what I ordered. Can't wait to eat this. This looks amazing. There were rats in the restaurant. Nej. Var det? My food never got served. This isn't what I ordered. There was rats in the restaurant. Varför är det så dåliga? My food never got served. Exactly what I ordered. Det var många femstjärnor också. Alla säger att det är råttor i min restaurang. Och allt är ditt fel, Lasse. Jag tog bort råttorna när jag hittade råttorna. Okej, Lasse, ifall det blir råttor så får du ta hand om det. Men när vi har råttfäller här. Lägg ut dem. Okej. Vart är Patty? Du ska göra Patty, Obban. Ska jag göra Patty? Jag ska. Det här är inte ditt jobb. Vi behöver burger. Och jag gjorde en cheeseburger, nu är det bara en cheeseburger. Det brinner, Obban. Vem är det som lagt in bröd? Det var faktiskt Mange. Va? Det var du som lade in bröd. Ja, just det. Lasse, 3 hamburgers. Vi leker med döda råttor. Lasse, skärp er, vi skulle få bra betyg nu. Ja. Oj, det flög hamburgare överallt. Hamburger. 3 hamburgers. Då gör jag en bacon cheese. Det finns inga fler bröd, Obban. Beställ. Nej, men det är ditt jobb. Det är mitt jobb att beställa, det är jag som gör... Det är du som beställer och lagar maten, sa vi. Jaha. Vilken ordning är bacon före ost eller efter ost? Va? Vilken ordning? Bara lägg på allt, det spelar ingen roll vilken ordning. Okej. Jag klockar en bra restaurang. Vem är det som plingar i klockan? Mange. Det var inte jag. Fick vi 5 stars? Vad var det så snabb runda? Jag vet, den här var jättelångt. Jag kör den där igen. Det här har varit Observin. Glöm inte att prenumerera och likea. Ha det bra.